ny spökvideo, del 11. Årets sista spökvideo. Ja, det här är något jag håller i nu. iPhone jul. Grejsmojset. Ja, allt julpynt. Den där discogrejen jag hade tidigare. Ja, jag blev så arg en gång. Så det har hänt någonting med den. Ja, men det är privat. Ja. Ja, lite spökvideo. Del 11. Ja, det här är första Halloween-video. Efter min Spooky Mansion. Ja. Spooky Mansion får ju väldigt roligt att göra. Och det blir ju min nya lägenhet nästa gång. Ja. Och det blir årets sista spökvideo. Vi har 3 videos kvar av detta år. Vi har en video kvar. En annan video. Och sen så har vi. Har ni något nyårslöfte video för. Ja. Och sen har vi gott nytt år video. Ska vi se om det kommer en gäst. Den här gången vi får se. Ja. Och jag ska snart duscha. Ja, ni vet inte var jag är någonstans. Nej. Det får inte ni veta. Nej. Ja. Ja, så är det spökvideo. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna spökvideo. Ja. Så säger jag gilla och kommentera. Prenumerera så att ni kan dela. Så missar ni all nästa video. Och jag vet inte hur långt det är kvar till nästa. Spooky man. Ja, till nästa höst. Det får vi se, yes. Och imorgon är det då 31 december, ja. Och då är det nyårsafton, yes. Så vi ses i nästa video, säger jag. Gilla och kommentera. Prenumerera, sätt brinkandera. Så missar ni alla nästa video. Vi ses i 3 videos innan det nyåret. Vi ses, hej.